Uppgift 13. I en tabell ser du att log... Oj. Oj. Vad händer nu? Log av 4 är ungefär 0,60. Bestämmer med hjälp av detta att ett värde på log 16. Så log 16 är samma sak som log av 4 multiplicerat med 4. Så har man log av 4. Adderar man log av 4 enligt första lagen i logaritmen. Så 0,6. Adderar man 0,6. Så har vi 0,12. Eller 1,2. Förlåt. Alltså 1,20. Uppgift 14. Av ett visst radioaktivt preparat återstår pip% efter adin. Vilken halveringstid svarar detta mot? Kom ni ihåg att vi har löst stort T som är halveringstid? Det har vi använt någon gång. Ska vi titta på om vi har 0,5? Nej, förlåt. Det måste vara exponentiell funktion, modell. Ska vi använda? Så, om vi säger att ursprungsvärde är y som 0, så det måste vara efter halveringstid, måste vara halva av det ursprungsvärde då. Multiplicera med a. A upphöjt till t. Det vet vi förut. Så om vi dividerar det med y sub 0, så har vi den här är 1, så har vi 0,5, är lika med a upphöjt till stort t. Där vi 1 dividerar med t, så att vi får a, så har vi a är lika med 0,5 upphöjt till 1 dividerar med t. Det är 1 där. Det är vårt a som vi använder här nu då, så y är lika med y sub 0 fortfarande, multiplicerar med 0,5 upphöjt till 1 dividerat med t upphöjt till x. Och vår x är, vår tid nu just nu är a. Så har vi y är lika med y sub 0 är lika med, multiplicerar med 0,5 upphöjt till a dividerat med t. Då har vi den här nu då. Om vi en viss adin, om vi dividerar den med 0, med y 0, så har vi y dividerat med y som 0 är lika med 0,5 upphöjt till a dividerat med t. Den här delen är vårt hur många procent återstår efter adyn. Så det här är vår p egentligen. Så p är lika med 0,5 upphöjt till a dividerat med t. Så vi måste lösa upp t. Så vi måste ha log till båda. Log till båda. Oj, jag är hungrig. Så har vi log p är lika med a dividerat med t. Alltså tredje lagen måste gå ner. Multiplicerar med log 0,5. Vi dividerar. Om vi multiplicerar båda led med t. Och log av p dividerar vi. Så har vi. Den här blir 1 då. Så har vi bara t på ena sida. Och sen här den här blir 1 också. Så har vi a. Log av 0,5. Dividerar med log av p.
Jag skulle rätta den här. I procent fortfarande den där. I procent. I procent där. Och i procent. Men när vi pratar om när vi räknar procent, vi räknar inte med procent. Vi räknar med decimalform då. Så har vi A multiplicerar med log 0,5. Vi omvandlar den till decimalform. Så har vi log av pi dividerat med 100. Som står i er bok då. Men det är jätteviktigt att ni förstår den här delen. Första delen där. Så att ni kan använda den här. Den här. Jätteviktigt att ni kan använda den här. Genom att det finns, vi läste förut, jag kommer inte ihåg vilken uppgift. Som säger så här att y är lika med c multiplicerar med a 0,5 upphöjt till x dividerat med t. Egentligen den där som jag har använt just nu med den där. Men man byter x med a, därför det är a din vi pratar om.